Jag vill tala lite grann med dig om drömmar, för att jag älskar drömmar. Både visioner och drömmar om framtiden, men också de som vi får på natten när vi sover. Gud talar så mycket i drömmar. Bibeln är full av drömmar för alla typer av människor. Och du kan drömma. Kanske drömmer du jättemycket, det kanske är ingenting alls. Kanske har du drömt mycket men tänk att ingenting är från Gud. Jag vill uppmuntra dig att för det första skriva ner drömmarna som du får. Men också be Gud, kanske när du går och lägger dig, om att Jesus, nu är jag din, jag kommer sova. Men jag vill att du talar till mig, tala till mig i drömmar. Bjud in honom till det. Och aktivera drömmar på andra sätt. Jag har en bok som jag älskar om drömtydning. Alltså biblisk drömtydning. Det är exempel för att vi måste alltid fråga helig ande i alla fall. Men det är en bok som underlättar, som är en guide, som är en hjälp att förstå. Men sen måste jag alltid be. Men jag ska säga att den här boken, den har legat liksom på mitt soffbord i 2 år nu. Och jag går ofta till den och slår upp. Och jag får fler drömmar faktiskt. Gud talar till mig oftare i drömmar när jag förvaltar det lilla jag har fått. Och det bygger också upp en kultur. Hemma hos mig så kommer det ofta hem folk. Och nästan alltid, det första de gör när de kommer hem till mig, hej Kristoffer, och sen går de direkt till den där boken och sätter sig ner och börjar bläddra och slå i den i kanske en halvtimme. Och jag har massa drömmar, jag måste kolla vad de betyder. Vi måste alltid be såklart, men här har vi, i den boken har vi bibliska exempel på olika saker som drömmar kan betyda. Men det kultiverar. Det här är ett sätt att kultivera drömmar. Att kultivera ett av de sätt som Gud talar till oss på. Jag vill uppmuntra dig att börja kultivera. Kanske kommer på andra sätt, men kultivera dig själv. Kultivera dina vänner runt omkring dig så att säga. Till att bli en kultur där Gud talar oftare i drömmar. Eller vi möjliggör, vi lyssnar in honom oftare för att tala i drömmar. Han vill tala till dig. Och drömmar också så fantastiskt för att de innehåller bilder, det är som liknelser. Och liknelser är ett av de kraftfullaste sätten som Gud talar på. Jesus älskar liknelser. För det finns djup i dem. Det kan finnas flera djup i samma bild, i samma dröm. Så jag vill bara be att du ska få uppleva och få fler drömmar för dig just nu. Du som inte fått någon dröm alls tidigare. Att Gud ska börja tala till dig i drömmar. Att dina öron och liksom inre öron skulle öppnas upp just nu i Jesu namn. Gud välsigne dig. Och sov gott.